Svensson, Patrik Lindholm och Jimmy Fredriksson. Då kör vi kvartsvändning, höger. Kvartsvändning, höger. Kvartsvändning, höger. Och sista kvarten. Dubbel biceps. Lats spread. Just det, happy man, Dubbel biceps bak. Lat spread. Triceps. Sabaton har gjort som heter Sparta. Den tycker jag är bra. Så jag bara sådär. Det är en bra postavlåt. Och så spola upp den lite. Jag bara sådär. Nej, inte den. En annan. Vad är det? Jag vet inte om man. De bara tittar hela tiden. Ja, men jag är redo för lite postavlåt här. Jag tycker ni börjar när musiken startar så slipper du bli så fjantigt. Superbra, tack så mycket grabbar. Gå ut och andas, ni ska in en och en för era fria direkt. Så den första som ska in är Sarjal. Eller,
Vad är musiken idag? Ja.
Yeah.